Jag hälsar på er pojkar och flickor, kärringar och gubbar. Hjärtligt, hjärtligt välkomna ska allihopa vara till en unboxing av en smakbox. Och den som är särskilt välkommen det är Jan-Erik Kaiser. Jag sitter hemma i mitt kök här i min lägenhet i centrala handeln. Och just idag är klockan 8:30 och det är en torsdag, det är den 24 oktober. Det har varit en fin dag faktiskt idag. Och tillfället var ute och promenera och haft det allmänt mysigt tillsammans med Harriet och hennes hundar. Så är det nu ensam här hemma. Men jag har som kompensation fått en smakbox levererad. Egentligen skulle jag ha fått två smakboxar. Jag har beställt två smakboxar. Och jag fick sin avisering om att det ska komma två smakboxar. Men redan i förmiddags så fick jag besked om att ena smakboxen var försenad. Vilket i sig kan låta märkligt eftersom de liksom körs ut i samma bil. Eller ja, jag trodde i alla fall jag kördes ut i samma bil. Så här har jag nu bara fått den ena smakboxen. Och vad den är för smakbox vet jag inte. Jag beställde en ordinarie smakbox med ett innehåll som jag inte riktigt kommer ihåg. Det finns ju fyra olika teman där, men jag kommer inte ihåg vad det var för ting. Och sen en extra box som de sålde ut då för 99 kronor. Jag tror att de andra boxarna kostade 100, den andra boxen skulle kosta 119. Jag skriver ner det sen så ni kan se vad det skulle kosta. Jo, så var det. Den här ordinarie boxen då skulle levereras med kallt tillägg också. Men jag gjorde beställningen lite för sent så jag fick aldrig det kalla tillägget. Så att då sa jag, kan du få nästa gång du får en box? Men då har jag ju redan avbokat prenumerationen. För att jag behöver inte ha fler boxar på just den prenumerationen. Jag har fått i alla fall en box här nu. Och det kan vara antingen den ordinarie boxen. Utan kallt tillägg. Eller extra boxen. Den verkar inte säga jättetung va. Om man ska vara riktigt ärlig. Eller är det så att jag har blivit otroligt stark när jag varit och tränat. Vad vet jag. Jag gör så här då. Att jag ställer ner på stolen här bara vid mig. Normalt brukar jag ha två boxar. Då brukar den här boxen komma en bit upp va. Men det har jag ju inte nu. Så att, ja, det får inte bli så den blir då. Att jag placerar ner den här. Men först ska jag skär upp den här tejpen som finns här. Får vi se vad som finns här i va? Att den inte är så tung kan ju bero på att det inte är så mycket läsk i den. Det kan ju vara sånt också. Ja. Så är det. Jag öppnar upp den här. Där finns också den här tidningen med då. Jag ser den nu. Här ska vi se hur det ser ut. Man öppnar upp den. Det här ser den ut. Och här finns översligger då den här tidningen då. Vilket tyder på att det skulle kunna vara... Ja, nej, det här verkar vara extra box. Det står extra box här. Extra box höst. Så är det. Det här extra boxen då. Det är den ordinarie boxen med det kalla tillägget som jag inte fick. Så vart försenat. Så är det va. Och sen kan man få... de skickar med sig den här. Det är en rabatt på ja, det är Food & Wine. Det är en utställning. Jag ställer ner den här på sidan här så kan plocka upp och se vad som finns för någonting i den här då. Så är det. Överst har vi då lentil herbs. Lentil herbs. Lentil hjärta. Sour cream and spring onions. Sur grädde och vårlök då. Och det är sånt där som Harriet då. Hon gillar mer än sånt där vad jag gör. Jag gillar ostbågar va, men där går ungefär gränsen. Här kommer nästa då. Och det är också lentil sticks. Flaming hot, pandy flame hot. Jag gillar sådana i och för sig. Och det är, jag kanske gillar det här andra också. Det var jag såg ni tittar på bilden. Det är sådana här lätt hjärtan. Det möter att det här är... Ser ut, det är pinnar. Det är starka pinnar. Sånt där brukar jag gilla faktiskt. Jag tror att jag gillar dem där. 20% mindre fett per påse. 40% mindre fett per påse. Är det 40% mindre fett per påse? Då ställer jag två frågor då. 40% mindre än vad? Är det, mindre, är det en tidigare påse då som är mindre? Det kan det vara så. Och sen står det per påse. Men om det är två påsar så är det ju fortfarande 40% mindre fett va? Det har inte med per påse att göra. Eller hur va? Nej. Alltså det minskade fett i halten. Det är ju oberoende av hur många påsar man köper. Så det hänger inte ihop va? Men det kanske inte men det ska göra det. Här har vi ketalk. Popcorn är det, ja. Sweet and salty, sweet and salty. Han gillar popcorn mycket. Ja, nu är säkert goda. De ser fina ut när man tittar på förpackningen här. Ja. Det var den delen då. Sen kommer vi till avdelningen godis. Här kommer två likadana, jag kan se. Just det. Earth Control.
Kontrollera jorden. Fruktmix exotisk och sweet. Det är något slags godis då, det kan jag tänka mig. Det låter som det skulle vara naturvänligt och klimatsmart och gud vet inte vad då. Men det är ju och så är det fruktmix. Undrar om det är frukt eller om det är bara godis. Jag vet faktiskt inte. Enjoy a tasty moment. Ja, det låter gott. Ja. Fick snabbt läsa här och se vad det kan vara, för att det är lite ovanligt på finska. Ja, det gör det kanske inte mer. Ha! Den här glasvinnen ser. Ursäkta att jag har med mig tröjan på mig här, för att jag känner mig lite frösen idag. Man blir ju så framåt kvällen när man har varit ute under dagen här. Ska vi se. Här har vi från folien man lackar på. Det är inte alls va? Nej. Facer. Fast det nu. Tutti frutti. Tutti frutti godis. Nu är tutti frutti. Det är... så är det. Ja. Sen har vi en divider här då. En divider. Här då. Ja. Och sen kommer vi en bit längre ner här då. Här var det faktiskt en del läsk, ser jag. Mm. Så här har vi en pandy peach rings. Peach rings betyder ringar som smakar persika. Mm. Godis. En till. Två stycken sådana har vi. Sen har vi någonting som jag gillar. Det här är Estrella nötmix. Estrella nötmix. Det är nötter då, olika, en smak av chili. Det gillar hon. Det är energirikt. Det behöver hon, men inte jag. Eller hon vet inte om hon behöver det, men jag behöver det inte. Så ska vi uttrycka det lite bättre. Sen kommer det då Mörsjö Deli Chips. Deli Crisps heter det. Vad är det för någonting? 40 gram bara. Ja, det är någonting. Ja, det är något sådär här som man ska... Antingen äta själv eller man kanske inte ska ha lite ost eller sånt på det. Vad vet jag. Här kommer det. Här är sånt här som jag gillar faktiskt. Det här är italienska ladyfingers. Det är några kakor då med. Ja, de kanske har, ja, det är några slags goda kakor med florsocker på. De här tror jag kommer att gilla. Det här är lite inte min stil då. Och så här har jag inte ätit förut vad jag vet vad, men. De verkar väldigt goda. Det är en kul grej. Ja. Här kommer ytterligare miljödeli crisps. Ja, sådana här små koljuxer. Kanske lite dålig fantasi. För mycket igår finns det flera av, men okej. Okay, ja. Här kommer det Aito Barista. Aito Barista. Vad är det för någonting? Oat drink. Barista oat drink. Undrar vad det smakar. Barista, det måste bli smaka kaffe. Susen kaffe. Gjord på vete. Ja, jag vet inte. Ja, det kanske är gott. Kanske är det gott. Gott däremot, det är Vasas kanelknäcke. Vasas kanelknäcke. Det är gott. Det kan jag bekräfta till. Och gott är även sista grejen då. Nämligen en Pepsi Max med... Nu sugar och är någonting smak på det här. Det ser ut som citroner, är det väl inte då? Jo, det är citron. Pepsi Max i citron. 1,5 liter är det här då va. Sådär, det var inte sådär jättemycket va. Men det var väl, det var ju en del. Var det här värt 99 kronor betalade jag för den då va? Ja, det var det väl kanske. Sånt här knäcke blir ju inte helt gratis va. Och ja, sen är det sådana här kakor ju inte heller helt gratis. Så nötmix och oj. Och godispåsar och sånt. Ja, det var väl ok. Och det var väl inte speciellt så här extremt. Men det är ungefär som det brukar vara. 99 kronor betalade för detta. Jag satt direkt tatt och tänkte på det här va. Och jag beställde 4 smakboxar varje gång de levererade. De har ju då 4. Om vi tar bort extra boxarna då. Så har de 4 smakboxar varannan månad. Och säg att jag betalar i snitt 125 kronor för det. Det blir 500 kronor för det va. 500 kronor för varannan månad. Det blir 250 kronor i månaden. Det är ju ganska lite pengar för 4 stycken boxar då. Som man kan få då. Ja. Så är det. Nej, jag tycker att det här är otroligt billigt. Alltså, det är klart att det kostar en slant. Då, men man får ju grejer för det. Så att det, nej, men jag tycker att det här är ett kul nöje som är definitivt. Jag vill inte påstå att det är lönsamt. Nej, det är det inte. Men det kostar inte speciellt mycket pengar. Lite god saker blev det idag.
Synd att vi inte fick den andra kartongen, det blev försenad. Ja, det var ju kul, för framförallt så var det, han underlättade då, för då hade jag liksom ångan inne. Bara. Formatet i huvudet om ni frågar mig, men det får bli som det blir. I alla fall, det här var extra boxen, 99 kronor betalade jag för den då. Och sen väntar jag på ytterligare en box i det ordinarie sortimentet då. Jag ska se om det är någonting här som jag har missat. Tunnbröd, det här var tunnbröd. Chips med en touch av örter och citroner. Låter det gott. Och någonting mer som var lite märkligt här som vi inte riktigt kände igen. Fingrarna, var vi då någonstans va? Ja, den drycken då. Drycken var den här. Havredryck för baristan. Fatser, en fantastisk havrebarista till ditt kaffe. Jaha, man ska ha det i kaffet. Ja, så kan det vara. Ja, ja, så var det. Det här var någonting som inte medföljde, men det kanske medföljde något annat stället. Det italienska originalet, det var de här jag pratade om, jag vet inte. De här är även kända som Ladyfingers. Är spröda och krispiga kex med en tunn yta av knaprigt socker. Smaken av söt med toner av vanilj och citrus. Det var jag hade förväntat mig också. Det är det säkert också. Allt det här fanns inte mer som fanns i kartong som finns här i. Utan det är väl förmodligen så att de har plockat ihop vad de hade och som blev över. Och så blev det kanske dubbelt av vissa. Och vissa då blev det kanske inte utav. Jag såg att det var geisha här till exempel. Gillar hasselnötsgrädje från Fatse. Det är också inte jag minns fel. Sur lakritsblandning fanns. Som var, det fanns inte heller med. Va? Men det fanns kanske dubbelt av någonting annat istället. Ah, ja, så får det bli. Så får det bli. Världen är ju inte alltid rättvis. Och nu ens finns någonting som kallas för rättvis. Ja, men det är pojkar, flickor, tjejer och män. Ursäkta. Osta. Kul att kunna ge mig på den här lilla upppackningen. Vi syns snart igen och då blir det ytterligare en box ifrån oktobersortimentet. Sen glider vi snart in i november och det gäller liksom mentalt att planera inför december. Och då ska jag tro att jag kommer att beställa alla fyra. Ja, jag tror jag kommer att göra det. Ja, vi får se vad som händer med det. Va? Det blir, sen blir det ju tillräckligt till jul i så fall. Då. Ha det så bra, vi syns snart igen. Hej då!